Hej, hej och välkomna till Dual D Gaming, Hitman Blood Money del 2 här med mig, Figgen. Jag har ju hijackat UFO och Softies kanal här. Jag var ju på en vingård förra avsnittet och dödade den här härliga individen. Och när man då har klarat en bana så får man ett litet... En liten tidning där det står, det hintar om vad som kommer hända i världen och sådär. Och de är i spelvärlden. Det är bland annat presidentval och grejer. Men då kan man också se här att Silent Assassin Wanted by Police. Och det betyder då att jag fick den högsta ranken på det här uppdraget då. Och då står det så här att vinproducenten Fernando Delgado och sonen Manuel Delgado hittades döda bla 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 på deras vingård. Och då ser man att ett skott sköts och det var troligtvis det skottet som dödade ett av offren. Inga skott hördes och troligtvis så är det då en silenced weapon då, ljuddämpat vapen. Och de tror att det är då en silverbowler eftersom de hittade den typen av ammo där, bla bla bla. Och ja, du skjuter i huvudet ett headshot. Och så är det svårt, bla bla bla, och de vet inte hur mördaren ser ut. Den stod inget om min jävla hammare, det är jag lite besviken om. Över. Jaja, rock'n'roll. Nu ska vi döda pedofiler. Det är ju alltid trevligt, har jag hört. Inte för jag uppmanar till mord eller sådär, mord är alltid fel. Men det är två pedofiler som har gjort bort sig och de ska dö. Jag skulle kunna göra det lite roligare genom att använda ett sniper. Jag vet att det är många där ute som gillar just snipers. Så att det jag gör är att köpa lite tillbehör till den här. Så. Det är egentligen den här jag vill ha, för det. Men vi ska nog kunna klara den ändå. Construction crews renovating the theater for the new season. Det finns några uppgraderingar. We've also in the third act of Tosca, the tenor faces a firing squad. That scene may provide a useful opportunity. It's a straightforward assignment 47, but the agency's been having some problems in Paris. Use extreme caution. Jaha, när det slut på pengar. Det var ju jävligt dumt, Bosse. Ja, vi tar silverballen och vi tar en snipper och sen så trycker vi start. Och det är de här nissarna vi ska döda. Della Hunt och den andra snubben. Och gör så att jag kutar in på toa det första jag gör. Lite oväntat. Kör, kör, polisen. Ja, jag har inte misstänkt Bosse, utan jag bara står här. Kan vi bara ut och titta lite. Han ska ut och kissa, eller in och kissa heter det. Och det är den där killen i grönt jag är intresserad av, på ett icke-sexuellt sätt. Han och hans polare kommer stå och snacka lite nu. Bo, bo, bo. Olof smyger och ställer med här. Och Hitman är mycket smyga och mycket att ställa sig här och mycket bara stå och vänta liksom. Om man inte vill gå brupp vägen och bara döda allt man ser. Så ska vi se. Där kommer han. Jag tror vi tar han med en spruta. Så ska vi se. Det här är gift och det är bedövningsmedel. Varsågod, Bosse. Väntar vi tills dörren stängs automatiskt så. Boop, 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 boop. Jobbigt för han. Tar vi lite. Nu satte de om musik här också. Dispose of body. Och så stänger jag det. Får inte glömma rifflekassen. Så. Ja, nej, men jag vet ingenting. Jag är ny på arbetsplatsen. Just fan, det glömde jag. Helvete, Bosse. Helvete. Om man läser briefingen så ser man att i din jackficka så finns det en liten lapp. Den ska du använda. Hej, hej.
Jag vill hämta min jacka, Bosse. Here is your jacket, sir. Don't you want the jacket, sir? No, just needed something from one of the pockets. I briefingen då så står det att på den här operan håller de på över inför en pjäs, och den här pjäsen då så ingår det att huvudrollsinnehavaren, en av dem jag ska döda, blir mördad. Då har de en låtsaspistol på scen, och om man byter ut den då så kan ni gissa själva vad som händer. Om man använder en riktig pistol när man skjuter någon istället för en låtsaspistol, då blir det inte skådespel längre. Och jag känner mig lite så här att kanske inte göra lika rent som jag gjorde sist, så att vi skulle kunna döda han lite så här omotiverat. Dataspelsvåld så här. Hej hej. Sen innan någon kommer så kan vi ju ta och... Hallå kroppen! Hallå! Där. Hör jag någon vissla? Ja, det var en vakt. Trevligt. Undrar hur han reagerar på blodet där. Nu kommer du tillbaks! Ja, så kan det gå. Han skulle ju... Han gjorde bara sitt jobb, men... Han sa att han skulle varna liksom alla. Så att, när man drar kroppar så här så blir det också blodspår, så att... det kan vara så att... hoppas det är tomt här nu. Folk följer efter de här blodspåren. Till höger där så såg ni just den här scenen där han blir skjuten med en låtsaspistol. Jag tänkte köra en riktig pistol. Alltså inte en låtsaspistol utan en riktig pistol. Alltså inte en låts... Applåder, applåder, applåder. Då vi se här, här var det tomt på nissar. Tänker ni varför döda inte de där? Nej, för att de förtjänar inte att dö. Har jag bestämt. Det är lite så här, den makten ni har just nu. Ut och mörda hela dagen. Och då ska vi se. Ser vi tydligen här att här sitter en livvakt utanför den ena logen här. Och det är där han jag ska döda. Och sen har vi en loge till här. Där vi skulle kunna göra... Åh, pappa, Bosse, nu stannar du där du stannar. Ja, du för dig. Han tyckte att jag såg lite misstänkt ut. Jag har väl blodsplatter i ansiktet eller något sånt. Jag vet hur det kan vara. Och den där killen, han är lite störig tycker jag. Faktiskt, vi gör så här först. Där sätter vi en bomb. Eftersom jag har spelat där ett par gånger så har jag testat mig fram till ganska många olika lösningar. Nej, jag pallar inte med han. Sen borde du droppa blod ner på scenen, men... det gör det inte. För så verklighetstroget är det inte. Vi ser, nu är inte livvakten här och nu kommer han. Nej. Såg de mig nu? Det är frågan.
Hallå? Eventuellt så hämtar ju någon en vakt nu och ska skjuta mig. Det vill vi inte. Hallå? Nu så. Vi ska, är den där? Nej, jag är rätt cell, håller jag på att säga. Hallå? Hej. Dieu merci que ce n'est qu'un décor. Ça l'aurait explosé. Det är den där pistolen jag ska byta ut mot en riktig pistol. Åh, vad du är ståtlig, min herre. Du kommer vara ansvarig för ett mord snart. Jag har ingen aning om. Bosse. Gå på toa eller något med det. Jag har inte hela dagen på mig. Vi ska äta ostsås här, ser du. Jag tror vi var på dörrjäveln stängs så. Tog han med sig pistolen? Nej. Det där var ju dumt. Han kom in precis när jag tror jag var task med timingen. Jag vet ingenting. Fick jag rätt pistol? Prop. Yes. Och så kutar vi och byter kläder för att de tror att en arbetare som är ond här någonstans. Och som ni kommer ihåg så har ju jag en stackars poliskommissarie, eller ja, kommissarie kanske inte, som ligger här. Snog vi hans kläder istället, att se vad ståtliga jag blev. Ska vi ut och titta lite mer på, jag vet, vi ser väldigt lite av banorna liksom, för att jag vet exakt vart jag ska och så vidare, va. Här har ni skådespelare och de väntar på en nisse, men det är han som var så jävla dum i huvudet och kom på mig och bytte ut pistolen. Men det ska nog gå bra ändå. För övrigt, bomben som jag satte är fast till den här takkronan. Och alltså är det takkronan som ska in på vågen 13. Nu gör de redo, ser redo här för... Nej, där är han ju. Där har han pickadollen. Det här blir ju underbart, Bosse. Problemet blir nu att spränga bomben utan att någon ser att det är jag som spränger. Jag kan stå här och se lite diskret ut. Som sagt, mycket väntan här i det här spelet. Mycket vakter också. Gud, vilka muskelarmar han har, herr Hitman. Ja, det finns också väldigt många olika sätt att döda dem på. Jag menar, det finns en... om man hittar en speciell nyckel så kan man komma allra längst upp dit. Och där kan man sätta sig med sniperbussar istället och panga.
Men det är mycket skönare om man har ljuddämpare, för det blir lite panik. Om du inte tajmar skottet med han som kommer skjuta här. Vad är det mer man kan göra? Alltså du kan ju... där när ni såg att jag dödade han arbetaren som borde ligga här uppe någonstans. Ja, han borde ligga här uppe någonstans. Ja. Därifrån kan man också skjuta den ena killen. Och den andra killen, han sitter på balkongen här, så att man ser hans skalliga lilla huvud. Jag är här för att jag uppskattar konsten. Det här är inte misstänkt. Oj, oj. Känner ni hur musiken byggs upp? Snart kommer det hända något. Det är spännande. Oj, oj! Han skjuter! Där dog han. Och ingen har en aning om att det var lilla jag som bytte ut pistolen. Kan ni döda musiken? Den där stör mig. Den där polismannen. Ska vi se om vi lyckas. Vart hade vi den då? Där har vi den. Missade jag. Helvete, Bosse, om jag missade. Det gjorde jag då. Vi tar den här och så skjuter vi. Ah, Bosse! Nej! Nej! Ja, så kan det gå. Jag har inte hatten på.